Från vad vi vet, du lyssnar på Nästa steg. Året är 1902. I nordöstra USA, i den snabbväxande staden Two Harbors vid sjön Lake Superiors strand, har fem grabbar format ett företag som ska bryta mineralen korund i en gruva de skaffat. Korund är lika hård som diamant och det används för slippapper. Var och en av de här grabbarna har bidragit med $1,000, vilket var massor med pengar. I flera fall är det här allt de har. Och de har fått 1,000 aktier i det gemensamma bolaget. De tror alltså jättemycket på sin idé och det är inte så konstigt. Att bryta mineraler var grejen här i Minnesota. I trakten runt Two Harbors finns järnmalm och folk sa att förmodligen också fanns guld. Men berget verkade fullt med mineraler och de fem männen hade hopp om framtiden. Att kalla bolaget för Two Harbors Mining var dock inte ambitiöst nog. Nej, de valde att kalla det för Minnesota Mining and Manufacturing Company. Och det trots att de inte hade några planer på att tillverka något. De tänkte sig bara att de skulle sälja råvaran till fabriker som tillverkar slippapper. Allt de ville göra var att byta korund och bli rika. Men som så många andra vid den här tiden startade de bolag först och undersökte fyndigheterna senare. Det tog inte lång tid innan de upptäckte att gruvan inte innehöll korund utan anotrosit. En mineral som varken dök till sandpapper eller slipsten eller något annat. De var tvungna att tänka nytt. Och för att göra en lång historia kort så lyckades de köpa ett lass granatmineral från Spanien för att köra slippapper. Och då började de inte gruvan som flyttade till någon, av någon lite oklar anledning hela företaget till en annan stad och byggde där en liten fabrik. Men eftersom de hade ont om pengar så snålade de på byggmaterial utan att tänka på att granatmineralen var ju så tung. Så när 200 ton väl dök upp från Spanien och de lastade av allt gick det igenom golvet och hamnade i källaren. Men de fixade även detta, fixade maskiner, började tillverka slippapper, lyckades sälja det och fick direkt arga kunder som menade att slipmaterialet ramlade av pappret. Då det visade att granatmineralen råkat dränkas i olivolja under färden över Atlanten från Spanien. Det visar att fartyget hade också haft tunnor med olja men de har gått sönder i storm och blött ner alltihop och därför fäste inte granatmineralen på pappret. Men på något sätt torkar man det och så börjar man på nytt. Ja, i korthet, de kommande åren blev då ganska skakiga men bolaget lyckas ändå på något konstigt sätt överleva hela tiden. Deras specialitet blev att inte specialisera sig alls utan vara så påhittig man kunde på så många områden som möjligt liksom för säkerhets skull. Och hela 12 år efter att man startade Minnesota Mining and Manufacturing och efter att man flyttade bolaget ännu några gånger fick man plötsligt en hit, en putsduk. Vi struntade i hur det blev att de plötsligt ägnade sig åt tygstycken för det är ännu krångligare. Men en grej är viktig här. För att slippa skriva ut hela sitt långa namn, Minnesota Mining Manufacturing, hela det namnet på förpackningen, då kallar man istället produkten för 3M-ite cloth. Och drygt 100 år senare är 3M, som bolaget heter numera, ett jätteföretag. 3M saknar fortfarande specialitet, men istället kända för sin innovationsförmåga. De säljer munskydd, postitlappar och svetshjälmar om vartannat. Jag berättar det här för det är så företagande är ibland. Ibland tar man nästa steg, noga kalkylerat och förberett. Och ibland visar sig att man tar ett steg i riktning som inte alls funkar. Och då gäller det att byta spår. Och hur man vet när det är dags att byta spår, ja, det är dagens ämne. Och vi ska träffa två företag i Hudiksvall som kan allt om det. Du lyssnar på Nästa steg med mig, Per Granqvist. Det här är ett lite längre avsnitt, men det är för att hitta rätt. Att byta spår är en lite längre väg än vad man kan tänka sig från början. Ungefär 10 år efter att 3M äntligen får snudd på verksamheten befinner sig Erik Sundin på besök i Bollnäs. Han är då en bondgrabb från Arbrå och av någon anledning har han tagits till Bollnäs, drygt 1,5 mil söder om gården där han är uppväxt. Ja, från början, vi är bondsläkt från Arbrå egentligen. Så han var ju väldigt intresserad av produktion och skidproduktion av någon konstig anledning. Lite grann. Så att de hade väl varit i
Under skoltiden så hade han varit ner till Bollnäs till en skidfabrik där. Och då hade han blivit eldalågor när han såg det där med lite maskiner och tillverka och tillverkning av skidorna som man såg där. Så han sökte jobb där så fort han var färdig med skolan. Men på den tiden så gick det ju inte komma liksom som bondpojk och söka jobb, för det var ju lite finare att jobba i industrin då. Det här är Per Sundin du hör. Han är försäljningschef på den nordiska marknaden för Sunfab som tillverkar avancerade hydrauliska pumpar i Hudiksvall. Du har säkert aldrig hört talas om dem, men det är i så fall för att du inte jobbar med avancerade hydrauliska pumpar och därför inte vet att de pumpar som Sunfab gör räknas som de absolut bästa i världen på sitt område. Men historien om Sunfab är också historien om hur ett företag förändrar sin verksamhet. Hur man växlar in på nya spår, parallella spår och ständigt byter till de spår som man bäst glid. Och ja, allt det här är skidreferenser. För bolaget med några av de mest avancerade pumparna i världen började som något helt annat med att tillverka skidor. Jag fick ett tips om Per Sundin. Så jag ringde honom och som reporter inträffar ibland det att när man stöter på någon som är helt självgående och en helt naturlig berättare där man känner att man liksom inte vill störa med att be och lista tre punkter andra ska tänka på och så vidare. Per är en sån här person. Man trycker liksom på play och sen pågår han och det är väldigt underhållande. Så snälla, lyssna inte efter ett slags konkreta råd här utan lyssna på berättelsen så kommer vi till lärdomarna sen. Tillbaka till Erik Sundin, bondpojken som inte var fin nog att jobba på skidfabriken i Bollnäs för drygt 100 år sedan. Då var det väl någonting som brann till i han. Då satte han igång med en annan farbror som bodde där hemma på gården på sånt där undantag som det kallas för då på den tiden. Och han var väldigt händig den där karen också, så att de fick ta på några gamla maskiner därifrån skidfabriken i Bollnäs. Då lagade de upp de maskinerna. Och det var väl väldigt enkla grejer, men ändå. Och så satt han igång egen skidproduktion hemma på Logen, där han bodde. Erik uppkallar den nya verksamheten för sig själv, men lägger till fabriker i namnet. Sannolikt för att det ska låta lite större och lite mer imponerande, precis som grundarna till 3M. Sundins fabriker blir nya namnet. Och det går faktiskt ganska bra. Man säljer bland annat en massa skidor till militären och allt pekar uppåt. Men så händer något otippat. Sen händer en olycka faktiskt på 20 Knut 1927. För att det började 1925 produktionen med skidor. Men 1927 på 20 Knut, då farmor berättade för mig. Då hade han satt igång, man kallade att man basa skidor, skidspetsarna, när du skulle böja dem. Mm. Då hade man dem först i kokande vatten och så sen satte man dem i över en, ja vad ska man säga, en varm rulle eller spore. Så att du fick, och så spände du dem där. Så de spändes fast och när de torkade då i värmen där, då fick du böjen fram på skidorna. Just det. Mm. Eller brättet som vi säger. Och någonting hade hänt då, för de hade suttit, farmor och farfar hade suttit med drängarna och pigorna och spelat något julspel de hade. Och, ja, fia eller någonting så. Och då hade han, då såg de där började på lysa upp inifrån där han hade liksom skidtillverkningen. Och då var det en, då hade ju hoppat något röd och så hade det tagit eld i hela. Lite så att hela logen brann ner för dem. Oj. Och då stod han ju med brända maskiner och grejer. Men han gav sig fasen ändå på att han skulle fortsätta med den här skidtillverkningen. Och, men varför gjorde han det? Var det att han var tjurig eller var det att det hade gått så bra? Eller? Jag vet inte. Han var väl ganska envis. Det är ju hälsingar. Så. Nej, men i alla fall så då bestämde man sig för att ja, han skulle fortsätta och, inom den här skidproduktionen. Och då visste han om att i Hudiksvall så bodde det väldigt många bra skidåkare. Och då tänkte han så här att ja, men då kan man ju ta hjälp
av dem att utveckla skidorna så att de blev väldigt bra. Och då bestämde sig så att de flyttade hit till Hudiksvall. Jag har sett en bild på Pers farfar Erik. Vid fototillfället har han passerat 60, kanske till och med 70. Håret är tunt på sidorna och helt borta på gässan. Han ser ut som om han har en räv bakom örat. Klurig. Liksom, han tittar inte i kameran utan på något annat. Han ler som han just kom på en ny idé. Och hela den här historien är berättelsen om en man som ständigt får nya idéer, som aldrig är nöjd och som alltid ser om man kan förbättra grejer eller om man borde starta en ny verksamhet, ett nytt spår som kan hjälpa den verksamhet man redan har. Skitillverkningen här och det gick väldigt bra. Och efterhand som det ökar produktion här också så måste man ju få in lite mer maskiner i arbete. Och han var väldigt intresserad av det här, av hydraulik faktiskt. Mm. Och man gjorde egna maskiner här för skidtillverkningen och så här, och då var det lite med att det kom in mer och mer hydrauliska grejer med, om man säger cylindrar, enkel hydraulik säger de. Men så kunna göra det lite mer legitimt kan man väl säga. Så bestämde han sig tillsammans med en ifrån Enånger som hette Einar Frisk. Och han var också bompojk, men han var väldigt mycket inom byggsvängen. Han var, vad heter det, byggmästare här i Hudiksvall. Mm. Och då bestämde de sig för att vi ska ta och starta en verkstadsindustri här i Hudiksvall också. Och den ska vara hydrauliskt inriktad. Det var det viktigaste för farfar. Och det var för att farfar helt enkelt, han var nyfiken på den här nya tekniken och han insåg att han skulle använda den egna fabriken. Men att den då, kunna ta nytta av den själv alltså. Ja. Det mesta. Så att i och med det så 1944 då startar man upp ett bolag, Hydrauliska Industriaktiebolaget. Och det blir förkortning HIAB. Ja, just det. Såklart. Så att det kom ju då det. Och från början i det bolaget och tillsammans då, som man fortsatte med skidorna, då gjorde man domkrafter, hydrauliska domkrafter, verkstadsdomkrafter som man säger. Och då ser det nästan lika ut idag fortfarande. Och samtidigt så började man på att göra lite större hydraulcylindrar och det var ju tippcylindrar till bilar, hydrauliska. Som bland annat gick mycket till Ilsbo som senare blev Ilsbo tippen och den biten. Mm. Så det var liksom mycket till de här lokala i början. Men samtidigt så såg jag det också att det gick mer och mer virke från skogen hit till skidtillverkningen. Det går nämligen som tåget för Sundins fabriker. Alla vill ha deras skidor, inte minst militären. Och vad gör man skidor av? Jo, björk. Men den björk man vill ha, den ska vara färsk. Färsk, nyhuggen björk. Det var ju björk. Och den är ju, björken är väldigt tung. Den väger mycket som rundvirke. Och det gick åt många till att lasta bilarna och grejer. Så han tänkte att ja, vad fasen, man kan väl använda bilmotorn på något vis det här och lasta. Så att, då bestämde han sig att göra en lastmaskin som man kallar det för själv. Då gjordes den första vajerkranen som HIAB släppte och det var 1947. Och samtidigt som den släpptes då kom nästa grej som också var hydrauliskt och det var inom skidtillverkningen. Då började vi med skidpressar. Man gjorde laminat kan man säga och började på pressa ihop skidorna. Och på det viset kunde man bygga in formen i skidan redan från början hur den skulle se ut. Så att man byggde in så att det fick själva spannet på skidan. Va? Det som man fjädrar ner. Och så sen så satte man igång med och pressa även i framändan då, det hornet eller brättet. Mm. Så du fick formen på det när vi limmer ihop flera tunna träflak. Så vid det här laget har alltså Erik Sundin grundat en skidfabrik, sett den brinna ner, flyttat den till Hudiksvall, köpt mark,
flyttat igen, byggt en ny fabrik på nya marken, anställt folk, startat ett hydraulikbolag för att hydraulik verkar skoj, tror jag. Lanserat en kran för fina tekniken för laminatskidor och kommer då på att man skulle kunna använda hydrauliken för att pressa skidorna och därmed slippa den här tekniken för att värma spetsarna över eld som en gång bränt upp hans första fabrik. Och han har samtidigt knappt börjat. Ju mer jag hör om Erik Sundin, ju mer gillar jag honom. Och han såg ju möjligheter överallt. Nåväl, tillbaka till fabriken och till den tunga björken och till den hydrauliska skidpressen och till en grej som Erik bör tänka allt mer på i slutet av 1940-talet. Och samtidigt med det, då var det också att man ville bli av med kvist ifrån virket, för det gick inte att använda kvist i virket, för då det var sprött av kvisten. Just det, nej, men det kvist har man ju aldrig sett i skidor, så det kan man ju förstå. Nej, så att då börjar man på med det, då tänkte han, ja men hur fan ska jag göra liksom, om man har en kvist så där, men om man kunde såga plankan på varsin sida av kvisten, men sen om man kunde få ihop den, det måste bli någonting som håller. Och då kom man på det här att man sätter fingrarna liksom emot varandra, det tar händerna emot varandra. Och då blir det som en fingerskarv. Ja. Så då kom man på det att, ja men om man skarver ihop det så här och så samtidigt, ja, lim och tryck med hjälp av hydraulik. Och så här, då blir det en skarv som det var väl fan inte ska hålla. Och den skarven var ju hållbarare än själva träet i sig. Och så att då börjar man på att bygga en, då byggde man skarvmaskiner också då, till att kunna använda i, och få ta vara mer och mer på virket du fick in i fabriken också. Mm. Och då börjar man bygga skarvmaskiner, säger Eriks barnbarn Per Sundin. Som om det vore det mest naturliga i världen. Ja, ja. Erik ser alltså möjligheter överallt, även där andra ser problem. Som när han upptäcker att ingen längre vill ha hans kranar. På 50-talet och början på 50 då bestämde han sig att han måste ju göra något det här, för han fick inte sälja några kranar nästan. Och då, för kranarna var för dåliga helt enkelt? Ja, de var för svag. Helt olika. Kranen i sig var nog jättestark, men den orkade ändå inte. Nej. Så att då kom man på att, ja men det här med cylindrar och kolvar, vet du, det är ju någonting. Så att, då kom man på att, ja men vi gör en kolvpump. Då är det ju flera cylindrar som jobbar och det är ju kraftiga, så starka grejer där. Så att då gjorde man alltså den första hydraulkolvpumpen. Det gjordes här 1954. Och då är det en pump som är liksom inne i kranen snarare än de här man ser, men när man har programmaskiner är ju på utsidan av dem, men det här är inuti. För samtidigt då måste man ju det hette ju Sundins fabriker då från början, och så fanns ju Hiab som också ingick i Sundins fabriker va. Och då måste man ju starta en ny firma just för den tillverkningen på pumparna. Och då blev det Sundfab. Såklart. Och det är ju förkortning av Sundins fabriker egentligen. Men när han kommer med ständigt nya idéer, är det inte, blir inte familjen liksom trött på honom? Eller inte någon som säger att nu får du bli vid din läst, vi gör träskidor? Eller är det kanske just för att någon säger det som han hela tiden håller på att starta nya firmer runt omkring? Nej, jag vet inte. Han hade det jag vet han sa, det var att aldrig i helvete ska finnas plats för Sundins skidor. Men väldigt tidigt så fick han ge sig på det. För att vi hade en bra åkare, Sixten Järberg. Och han tog ju olympiska guld och grejer och dona och lika tog med Gustafsson. Men i alla fall Sixten, han var väldigt tekniskt intresserad han också. Och man hade ju starkare, ett hårdare träslag i kanterna på skidorna för att de skulle hålla lite bättre och inte bli runda kanterna på en gång. För då blir det väldigt jobbigt att åka spåren. Men Sixten, han fick farfar faktiskt att lägga in plast i de kanterna på slutet på. När man höll på med de där tävlingsskidorna i alla fall. Just det. Och då la man en plastkant, och den plastkanten den hade man egentligen hemma i huset redan, för att det var en prydnadskant som man hade på fjällskidorna. Och fast då satt den på ovansidan på skidan. Men här då limmar man in den som en kant på själva undersidan på
tävlingsskidorna, på löparskidorna. Och då var det skarpa kanter och då gick de som fasen i spåren av de här 60-elitskidorna. Så att då fick han ju ge sig mot Sixten. För Sixten, han var ännu envisare än vad farfar var. Ja, så nu har alltså Erik hittat på ännu en grej som blir ännu ett spår. Träskidor och nu träskidor med plast. Och långt senare ska det förstås bli plastskidor med trä och sen bara plastskidor. Och det kommer förresten gå åt helvete, för då kommer ju alla andra ha börjat tillverka längdskidor i Asien som är billigare än Sundins fabriker kan göra. Och då kommer man vara nöjd att man har alla de här andra bolagen, alla de här siduppfinningarna, alla de här andra spåren som Erik Sundin startat och liksom bara farten. Alla såna här grejer, sidouppfinningar som du säger, som har kommit härifrån, de har ju sålts ut dem. Så att, det hjälpte väl det till lite grann att få in pengar till övrig verksamhet också, kan man säga. Som den här fingerskarvmaskinen, det höll ju på, de gjorde ju en sån och så kom man väl på att ja, men skulle man inte kunna ha den där kanske till konstruktionsmaterial också, till, alltså träkonstruktioner. Så han tog kontakt med ett sågverk här i södra Sverige och frågade om de var intresserade av en sån där maskin. Jo, men det var det, så att jag smällde ihop en maskin till här då och så skickade ner den till dem och de var äldre låg. De tyckte den gick så bra och allting. Och då bestämdes det mer också att ja, men vi skulle vilja ha en så att vi kan såga virket i rätt längd, i en längd och kanske en paketläggare och lite sådana saker. Och det har varit en stor industri för oss också. Så att vi hade en gång i månaden på 60 och fram till mitten på 70-talet. Då gick det 4 långtradare härifrån med en sån där fingerskarvanläggning till olika ställen runt om här i, ja, dels här i Norden då. Mm. Som man säger, över till Finland, men även in på östsidan gick det också såna här grejer. Så det var ju väldigt populärt. Så nu har Erik en fabrik av skarvmaskiner också. Och det här leder till att limträbalkar som bär upp var och varannan simhall och gympahall, ja, de är tillverkade med den teknik som Pers farfar Erik uppfann av bara farten. Och för att göra en riktigt, riktigt lång historia lite kortare så säljer man av de olika bolagen efterhand. Man byter inriktning och försöker renodla och idag gör man faktiskt bara en sak, kranhydraulik. Men inom det området hittar de på lite allt möjligt visar sig. Och berättelsen om kranhydraulisk innovation är nog ändå lite för smal för den här podden. Men poängen är i alla fall att de fortfarande jobbar med lite olika spår. Per Sundin är tredje generationen som driver firman och en sak de är från farfar är alltså att de har myror i brallan. Eller man har kallar det, ett driv. Det är, man får ju inte bli, ja, som det heter på engelska, fett and happy som man säger. Nej, och så har man sin princip och så inser man att det funkar inte utan man får nog fan ha plast på kanten på skidorna, ja. För att liksom Sixten Järnberg säger det, det får man respektera. Ja, men och han kunde åka han. Ja, exakt så liksom. Nej, men samtidigt är ju det att det jag tycker är det roligaste det är ju, du jobbar med naturkrafter egentligen. Det är ju alltså hydraulik, det flödet och det går ju alltid lättaste vägen och sådana saker. Och tygla det på ett bra vis och få det i arbete på ett vettigt sätt som gagnar allihopa. Det är ju sådana grejer man vill få till egentligen. Mm. Och det blir aldrig klok på det, utan du lär dig ju något nytt hela tiden. Exakt. Du blir aldrig fullärd inom det där och det är ju det som är tjusningen tycker jag. Och nu är det väl klokt sagt. Att betrakta företagets utveckling som en naturkraft där det gäller att välja den lättaste vägen. Men ibland kan det ta tid att inse vilken väg det faktiskt är. Mer om det efter det här.
Efter den långa och lite krångliga men rätt underhållande historien om hur en firma som tillverkade träskidor på en loge i Arbrå 100 år senare ledande inom kranhydraulik ska vi nu bekanta oss med ett företag som säljer neuromuskulära redskap. Och är det något jag lärt mig, inte minst som gör den här podden, så är det att det är lite skitsamma vad andra företagare gör. Man kan ändå lära sig massor av dem. Ylva-Li Gärling är vd för My Oro Face, ett företag som tillverkar Icoro, ett neuromuskulärt redskap för att hjälpa människor med sväljproblem. Och allt började med Ylva-Lis mamma. Ja, hon är tandläkare i grunden men har alltid haft en stor önskan att faktiskt kunna hjälpa människor. Eller hjälpa de patienter hon behandlade. Och i tandläkarstolen så mötte hon väldigt många människor som hade sväljproblematik. Och du vet hur det är när man ligger hos tandläkaren och man försöker svälja när man ligger ner. Det är lite svårt. Mm. Och den här önskan om att faktiskt kunna hjälpa människor som har de här sväljproblemen. Så började de studera på egen hand. Leta fakta. Och pula lite grann på labbet själv med att konstruera en förstadie till den produkten hon har tagit fram för att testa sin hypotes. Och efter att ha testat den på en patient som blev riktigt bra så bestämde hon sig att hon måste ju börja forska och bevisa varför det här händer. Vad är det för hypotes hon har här då? Att vi föds som ett förprogrammerat system för sväljfunktionen när vi föds. Om vi skadar den funktionen, kroppen strävar ju efter att återgå till ursprungsläget. Mm. Så det borde finnas någon del på kroppen där man kan genom stimulans få kroppen att återfå utgångsläget. Så Ylva-Lis mamma, som heter Marie Hägg förresten, hon uppfinner vad som enkelt kan beskrivas som en munhantel. Genom att öva på sväljreflexen så rättar kroppen själv till problemet. Och det är ett rätt besvärligt problem, förklarar Ylva-Li. Sväljproblematiken gör ju att man har väldigt svårt att svälja fast föda till exempel. Mm. Men sväljproblematiken kan också uppkomma i samband med ett diafragmabråck som är väldigt vanligt. Och det ger oftast första symptomen som halsbränna, sura uppstötningar eller reflux som man också benämner det. Men att inte kunna äta, att äta är ju en del av vår sociala samvaro. Att kunna sitta och äta tillsammans eller dricka och må bra helt enkelt. Så mamman börjar forska och precis som Per Sundins farfar är Ylva-Lis mamma en riktigt envis typ. Hon ger sig inte i första taget. Ja, hon har ju hållit på i över 20 år med den här forskningen. Så att, hon har ju lagt ner stor del av sitt liv i det här. Och vem tänkte hon skulle ha nytta av det här? Patienten fattar jag, men då innebär att hon tänker att då borde man vända sig till vården. Ja, precis. Hon jobbar ju själv inom vården och är ju där man ser mötet med patienter som kommer in och har stora problem. Och det är där man också ser egentligen de allvarligaste fallen. De första delarna av problematiken uppfattar man ju oftast inte inom vården. Det kan ju vara innan den första delen av vårdstegen då, kanske i primärvården. Men när man kommer så långt som till henne, då är man ju verkligen hos specialistvård. Och den resan är ganska lång för patienten. Men är din mamma en säljande typ? Alltså, hur... Absolut inte. så hon forskar bara på. Hur tänker hon sig att det här ska spridas över världen då? Ja, men jag tror att när man forskar, alltså man är ju bra på olika saker. Många forskare är ju otroligt insatta och kunniga inom sitt område. Och hon var ju tidigt på oss barn att, hon sa till oss då att ja, men ni måste ju hjälpa mig att få ut den här produkten på marknaden. För utan att få ut den utanför forskningsstadiet så kommer det ju inte någon till nytta. Nej, ja, just det. Ja, men det är fair enough. Och då tänker ni att, ja visst, klart vi hjälper dig mamma. Och vad börjar ni då? Packa säljväskan och kuska landrik runt och knacka på sjukhus? Nej, det var ju så här först att börja jobba tillsammans med mamma var ju inte någon dröm. Så att det tog ju faktiskt ganska många år innan vi kom så långt att vi tyckte att det här kändes intressant. Så att det var först
2011 som jag, efter att ha tillbringat några år utomlands, fick den här frågan igen och vi upptäckte Venture Cup-tävlingen, Sveriges största affärsidé-tävling. Och då sa vi så här att ja, men vi är med där och får vi bra feedback så kan det väl leda till någonting mer. Mm. Och det gjorde det. Vi kom bland de topp 12 affärsidéerna det året. Ja, men härligt. Då har ni liksom kontor och säljväskor och känner att ni är på riktigt. Nu ska det krängas munhantlar. Ja, precis. Ja, och vi började ju kontakta sjukhus, olika avdelningar. Åkte runt i hela Sverige och träffade sjukhus. Fick snabbt ungefär 11 sjukhus inom 11 eller 11 regioner, sjukhus inom 11 regioner som började köpa in produkten. Men sjukhusvärlden är ju som den är i Sverige. Mm. Vi har ju som 21 olika länder i och med att alla regioner hanterar sin egen upphandling och sina egna inköp. Och när de väl köper det, jag kan tänka mig att de köper inte så här, okej, kul, vi tar 1000 stycken, utan det kanske är 2 och sen kommer 4. Och lite gulligt. Precis, alltså det är små volymer och vi har något som heter direktupphandling i Sverige som man nyttjar. Och det gör man ju för att kunna utvärdera och testa olika produkter innan man gör större upphandlingar. Det här är ju lite konstigt, men så funkar alltså systemet. Men jag tänker att sjukvården ändå borde förstå att det här verktyget gör att de kan hjälpa patienterna. Då slipper man ju en massa behandlingar eftersom patienter kan göra det själv. Och därmed borde man känna att liksom, gud vad mycket pengar vi sparar. Och skattepengar dessutom. Men det gör de inte. Varför? Det här är ett helt nytt sätt att behandla de här symptomen eller sjukdomstillstånden på. Det man traditionellt har gjort är att arbeta med kostförändringar, sittställning. Många blir förvisade till förtjockningsmedel i dryck till exempel eller att äta konsistensanpassad mat, det vill säga puréer, soppor. Det här är en klassisk fälla att gå i som säljare och det har jag själv gjort vid flera tillfällen. Det finns ett problem och det har kunderna ofta löst på något sätt. Sen kan man tycka som uppfinnare eller säljare att man kan göra bättre, att de borde göra bättre. Men de har likväl löst det på något sätt. Så man måste först få dem att ändra beteende och sen uppskatta produkten. Och då ska man först få dem att vilja ändra beteenden. Så ni älskar produkten, patienterna älskar produkten, alla tycker den är toppen. Men sjukvården köper inte in den i tillräckligt stora volymer för att det ska liksom bli lönsamt. Precis. Så när ger man upp då? 2016, 2 år efter säljstart av produkten, så står vi där och ser att ja, men det här det lyfter inte riktigt. Vi hade ju som strategi att rikta in oss mot sjukvården för att vi naturligtvis såg att det är där de värst drabbade patienterna finns. Men i samma veva som vi startade försäljningen så öppnade vi en väldigt enkel e-handel. Och vi såg att inflödet av privatkunder ökade konstant. Vi fick fler och fler samtal över eller ifrån privatpersoner som undrade hur det här kunde hjälpa och vilka symptom det hjälpte mot. Vi behövde ge rådgivning kring produkten och fick ge väldigt mycket information till privatmarknaden. Och i den vevan så fick vi ju sätta oss ner och fundera över, har vi gjort rätt strategiskt val att rikta oss mot sjukvården? Eller är privatmarknaden faktiskt den stora marknaden för våran produkt? Utan utmaningar så lär man sig inte någonting på vägen och kan inte göra de rätta besluten. Går det som smort, vad är det man missar på vägen? Mm. Man kanske tycker att det går som smort, men egentligen så är det en medelväg. Och vi gjorde ju pengar. Men det var ju inte det där att wow, alltså det här kommer vi kunna leva på och se det växa 10 år framåt. Det var ju inte den tillväxten som vi verkligen hade räknat med i våra kalkyler. Så att på sätt och vis så kändes det, ja, men varför har vi inte tagit ett beslut tidigare? Varför har vi inte sett det tidigare? Men samtidigt så utan att ha testat den här vägen så skulle vi inte heller kunna veta om hur vi skulle prioritera de olika vägarna. Just det.
Så att i affärsplanen står det, vi ska vända oss till regioner och sälja in det här och så kommer patienterna bli jätteglada och det kommer spara pengar för regionerna. Ja, regionerna säger, precis. Jättebra idé. Men vi håller på med vår gamla metod med pre istället. Ja. Och då bestämmer ni er för att vi kör på privatmarknaden. Vi gör ett lappkast. Ja. Precis, vi gör ett totalt lappkast och satsar 100% mot D2C-marknaden, alltså direct to consumer. Och började bygga ut e-handeln totalt, det enklaste kanalen att nå ut till privatmarknaden idag. Vi har en liten lätt produkt som gick lätt att skicka. Och i och med det så såg vi också behovet av att vara ett kunskapscentra, att bygga ut all den kunskap vi faktiskt hade i bolaget om de här problemområdena. Mm. Så att vår webb blev ju både en uppslagsbok, likväl som vår försäljningskanal. Men det är ju ett lappkast. Det är 100% rätt håll och sen 100% åt ett annat håll. Ja, precis. Och hur känns det när man tagit det beslutet? Är det då befriande? Det var lite jobbigt just då att veta, ja, det här funkade inte, men kommer det här verkligen också att funka när man gör ett sånt totalt, en total omvändning i strategin? Vi var ju också mitt uppe i att ha småbarn, och det är väl oftast den delen som är svår för kvinnliga entreprenörer. Men samtidigt så var vi så fast övertygade om att det här kommer ju att lyckas på något sätt. Och testar vi inte den här vägen så vet vi ju inte heller om det här var rätt väg att gå. Hur långt det tog det skulle du säga innan ni liksom fick det där första kvittot och hur kändes det? Gick det liksom på några veckor eller var det några månader? Nej, det tog några månader och det var ju fruktansvärt både spännande och hemskt att sitta där. Och veta att nu har vi tagit det här beslutet, vi har investerat pengar och fundera på, kommer det här att hålla? För oss som är lite otåliga, naturen är just det här fruktansvärt, precis som Ylva Li beskriver det. Man jobbar med den här nya strategin, man gör saker, man kanske kör annonser, man kanske gör olika aktiviteter och allt kostar pengar. Och man vet inte om det funkar än. Jag kommer ihåg att vi stod i Nordstan i Göteborg och hyrde en utställningsplats där en dag. Och folk kom fram till oss och sa att vet, det stod om mig i tidningen igår. Och innan vi förstod att de hade läst kundcaset som vi hade i en annons. Och menade på att det, den här patienthistorien som vi hade med i tidningen i annonsen. Det var en sån total beskrivning av dem själva. Och då visste ni plötsligt vad ni skulle göra. Precis. Och vi såg ju också tacksamheten hos dessa människor som vi mötte den här dagen. Folk stod i kö för att prata med oss. Och den upplevelsen var ju så här bara, wow, vi kan verkligen hjälpa människor med det här. Och göra en förändring i deras liv. Och vad sa du då när du ringde hem till mamma och berättade detta? Men det var lycka att hennes dröm om att få hjälpa människor faktiskt går i uppfyllelse. Och det har ju fått henne rörd i tårar så många gånger att hennes slit faktiskt har gett människor faktiskt livet tillbaka. Eftersom Almi är vår samarbetspartner för den här säsongen av Nästa steg så får jag nu ringa en rådgivare. Och det råd jag behöver höra den här gången handlar om hur man kan veta när en idé inte längre funkar. Helt enkelt när det är dags att byta spår. Andreas Bergeli har koll på sånt, men han uppmanar mig att börja definiera när det faktiskt funkar. Hur vet man att man har en bra affärsidé? Mm. Eller omvänt då? Mm. Jag börjar med att svara på vad som gör en, hur man vet att man har en bra affärsidé. Mm. Då har man ju förmodligen och förhoppningsvis jobbat väldigt nära sin målgrupp. Man har identifierat vilket kundsegment man ska rikta sig i. Man känner, har brytit ner det här till liksom en idealkund. Man har följt och intervjuat dem eller observerat eller gjort enkäter på dem. För att helt enkelt fastställa vilket typ av behov man löser. Man har örat mot rälsen, ett klassiskt uttalande att man följer dem och ligger nära. Okej, så om detta är tecknet på att en idé funkar så är tecknet på att något inte funkar det motsatta att... Det är ingen som intresserar sig utav din lösning.
Och mycket av det arbetet vi använder oss inom Malmö av någonting som heter, just i den här fasen, som heter en litteratur som heter MAMS test, The MAM test, som är skriven av författaren heter Rob Fitzpatrick. Där det helt enkelt handlar om just det jag var inne på, att identifiera målgruppen, försöka lyssna mycket, inte bara prata om sin specifika idé utan lyssna om deras liv och hur det ter sig och hur företagets eventuella innovation eller tjänst eller produkt liksom kan förbättra livet för dem. Det handlar jättemycket om att lyssna mycket och prata mindre. Sen finns det så här ett mellanläge där man känner att det är lite drag i marknaden. Folk är nyfikna, men det är inte supermycket drag. Alltså där man får positiva men svaga signaler. Och så kan det ju vara att man hela tiden får positiva signaler, men att gå från positiva signaler till en verkligen köpsignal, det är den resan man måste undersöka. På vilket sätt kan jag forma den här affären till att gå från att vara positivt nyckande till att faktiskt våga trycka på köpknappen. Mm. Och där är återigen, det kommer vara ett samma tema under hela. Andreas gillar att skaffa sig fakta, som du hör, att prata med människor och att lyssna. Men han varnar också för att lyssna på precis alla. När man gör de här olika intervjuerna till exempel, eller observationerna, så handlar det ju också om att identifiera de man pratar med, att hur väl känner de till de här problemen. Pratar man med en person som till exempel aldrig har stött på det här och aldrig har reflekterat över det, så kanske man inte ska lyssna av så otroligt mycket. Däremot så de här som verkligen är uppe högt i pyramiden, som har tänkt väldigt mycket om det, nästan kanske till och med själv börjar fundera på en lösning, det är de man ska stanna upp till och lyssna på. Hur långt har de kommit? Vilka har de kontaktat? Försöka ordna en sån här referensgrupp som man alltid har det här bollplanket mot den här målgruppen. Det är lite grann det du är inne på. Det kan ju också handla lite grann om hur köpet går till. Hur kan vi underlätta det här köpet? Och vilka garantier eller säkerheter kräver våra potentiella kunder? Fråga, fråga, fråga. Och lyssna lite lagom. Och tänk på vad du lärt dig, alltså menar Andreas Bergeli på Almi. Att lyssna är också bra om man ska lära sig saker av andra. Vilken företagare tror du skulle uppskatta att höra dagens avsnitt för att lära sig grejer? Använd dela-knappen i din poddapp och välj om du vill messa eller mejla dem eller en rad andra kanaler. Delar du sociala, då ska du använda hashtaggen nästa steg. Och missa inte nästa avsnitt. Klicka följ eller prenumerera i poddappen när du ännu är inne och peta, så får du nästa avsnitt så fort det släpps. Tack för idag. Nästa vecka så följer vi fler företagare som kanske redan tagit det här steget du funderar på. Till nästa gång, ta hand om dig och byt spår om du måste.